Back with the paparazzi style. Vad händer idag då? Skola. Vad för skola? Engelsk. Är det du har nu? Ja. Härligt. Nej, för fan. Inte? Nej. Vad är favoritämnet i skolan? Jag vet inte. Fan. Historia. Historia? Historia. Det är kul. Det låter bra. Jag gillar inte idrott där. Jo, idrott kul. Det är nog bäst. Sen då, vad har du för lektioner med dig då? Matte också. Mm. Enkelt. Lätt som fan. Ja. Okej. Ja, kul. We're back. Amen. Vad händer nu? Gym. Gym? Mm. Härligt. Ni har idrott, jag har slutat skolan. Ja, så men det... vad blir det på gymmet då? Det blir rygg och axlar. Rygg och axlar? Amen. Vad för övningar ska jag köra då? Härlig kombination. Det blir nog lite latsdrag kanske. Okej. Okay. Ja, axelpress. Ja. Härligt. Standard. Jag svarar. Yes. Är det bra? Kung är bra. Vad händer? Är det gym? Gym. Kör det då. Får man se patterna? Bra, härligt. Hur mycket kilo kör vi här? PB eller? PB. Profil. Alltså. Han kommer inte tappa skam. Du kommer för den här videon i alla fall. Nej. Ja, Hugo. Hur mår vi? Jo, vi mår bra. Härligt. Vad har vi gjort nu då? Haft brottningsmatch. Ja, men innan det? Vi har haft träning. Träning? Ja. Vad var det för typ av träning idag? Dikta! Vanlig träning. Ja. Men vad har vi gjort efter träningen då? Snackat. Men vi körde väl någon liten turnering också? På jävla så. Just det, och vi sköt bollar den här hinken. Och du vann väl? Wang vann. Kung. God morgon Hugo. God morgon. Vad gör du? Ät frukost. Du ser pigg ut. Nej, jag är ett lik just nu. Vad har du käkat? Med alla yoghurt. Mer? Smooth. Fan, du ser stark ut idag alltså. Kan jag spänna dig? Alltså, nej. Nej.